Ja, på minihotellet Bristol på dess ekande balkong står jag nu. Lyssnar på en aggressivt åskväder med blixtar och dunder. Vi är alltså i UFA, eller ÖFÖ, som man ska säga om man talar det lokala språket, men det gör inte jag. Vi ska väl egentligen gå ut och äta nu, men det känns ju sådär med det här aggressiva vädret. Men vi får se. Alldeles in till oss, fast det syns inte härifrån, så har vi UFA Arena, ishockey arena. Där spelar Salavat UFA. Nu blixtrar det igen för er. Ja, apropå hockey arena så spelar de junior-VM här 2013. Om någon vill veta det.